God morgon på er. Idag är det söndag och jag tänkte att idag är det dags att filma igen. Som jag sa i min förra video så älskar jag att filma. Och var lite dålig på att vara konsistent. Så att jag tänkte att idag ska jag filma i alla fall. När jag gör den här typen av video, what I eat in a day eller full day of eating. Jag äter så extremt olika varje dag. Så att därför är det så nästan orättvist att göra den här typen av videos eftersom att det är så olika varje dag. Och att man, när man filmar så blir man ändå liksom medveten på ett annat sätt när man typ går och så här ska småkäka lite. Alltså så här, ja just det, kameran ska ta fram. Så att jag kommer filma så mycket som möjligt idag. Det här är liksom, men häng med mig en dag och ät god mat. Den här typen av video gör jag bara för att uppmuntra er till att ha en så bra relation till mat som möjligt. Utifrån vad er kropp behöver, utifrån där ni är just nu. Och bara få ha ett sånt härligt avslappnat liv som möjligt. Så idag ska vi i alla fall filma, käka, njuta. Vi får se vad som händer. Jag har inte jättemycket planer för dagen. Jag är själv hemma och solen verkligen lite rakt på mig nu, ska jag också säga. Nu ska jag gå hem på min frukost och sen så sätter vi igång med den här dagen. Här är så gott. Nu ska vi ha jordnötssmör, kokos, jordnötssmör och granola. Den här granolan är så sinnessjukt god. Jag bakade den, jag tror det var typ för någon vecka sedan. Och alltså, jag har slaktat den. Den var, alltså den här är så god. Jag sätter mig ner för att annars så lyser ljuset och någonting. Men alltså kolla hur god blev inte den här. Alltså jag lever verkligen på overnight oats. Jag tycker det är så gott. Och det här är liksom, this is my life. Försöker att inte dricka kaffe första timmen efter att jag vaknat. På grund av att man blir tydligen typ tröttare senare under dagen. Jag vet inte om det stämmer. Men den här tjejen köper en del. Och det här är så gott. Even ProPad, i med havregryn. När jag har provat havregrynen så tycker jag att det blir lite väl fast. Så att jag tjoffar lite mjölk då också. Men jag la ju faktiskt in en bit när jag gjorde det här. Så att nu ska jag checka upp det här. Ta med mig något mellis och ha på banan. Och sen så ska vi ge oss ut. Så god. Trött! Jag måste ha något till. Hur vacker dag är det idag då? Alltså jag har faktiskt ingen aning om varför jag alltid lyckas bli sen. Men jag har i alla fall med mig en bar och jag har med mig kakor. Som jag ska ha under tiden jag går rundan. Men nu är det hög tid att jag rullar iväg. Nu är jag på väg hem efter att ha spelat golf och det hade absolut kunnat gå mycket sämre. Det gick helt okej. Nu är klockan 11:30. Jag var glad att hon har kakor i bilen. De är så goda. Nu har jag fick dem av Smakbox. Några sådana här biscuits som helst. Nu ska jag hem. Laga lite mat på det jag har hemma. Så vi ses hemma i köket igen. Då är vi hemma igen och jag ska göra lite lunch på det jag har hemma. Jag har sötpotatis hemma, jag har ägg hemma, jag har tzatziki, hummus, sriracha, broccoli. Ja, det är typ det. Så jag ska göra en enkel lunch på det jag har hemma idag eftersom att jag är alone. So let's make some lunch. Då sitter jag på min älskade lilla plats här igen på golvet. För det här, det blir bäst för er att se också. Och det här är min lunch. Alltså det här är en drömlunch för mig. Rostad sötpotatis, stekta ägg, hummus, tzatziki, sriracha och sen goda grönsaker till. Alltså det här är så gott.
Så nu får vi ta en liten taste test. Och jag vet att mina ägg blev så fruktansvärt fula. Jag tänkte att det var liksom på god väg där, men det var det inte. Och det här är så gott. Jag tänkte bara passa på när jag sitter här. Jag har snart ätit upp. Alltså min sötpotatis var typ lika hård som en morot. För att jag var så hungrig och orkade inte vänta. Så att den blev lite bränd på kanterna. Men hård inuti. Men så är det. Hur som helst. Jag tänkte bara påminna om. Jag liksom ger lite tips i hur jag själv tänkt. Och hur jag själv liksom brukar resonera. Och har resonerat väldigt mycket. Alltså så för de flesta av oss så är att kunna springa. Eller kunna spela golf. Eller styrketräna. Eller ens liksom kunna vara aktiv på något sätt. Det är liksom en privileg. Det är en privileg att ha råd till ett gymkort. Att ha råd till löpasätt. Det är en privileg att benen kan gå. Att vår kropp kan funka. Att den ens ställer upp för oss att göra de här grejerna. För alla kan inte det. Och många är så duktiga då i att inte uppskatta och verkligen ta hand om sig själv för att kunna hålla i längden också. För att så många säger typ att du är i styrketräningspass. Du är hela tiden i nästa styrketräningspass, försöker göra upp hur kan jag träna så mycket som möjligt i veckan. Eller hur kan jag få den här kroppen och så vidare och så vidare. Att då istället så här skifta fokus till att hur kan jag verkligen ta hand om mig själv utifrån det jag är just nu. Ibland har det varit för mig att vila helt från rörelse. Ibland har det varit att hitta tillbaka till en rörelseform som jag verkligen tycker om och tycker är kul. Och att då emellan, det är det här som är det viktiga. Att verkligen ge sig själv tiden att vila. Och äta ordentligt. Ge sig själv tiden att liksom återhämta. Och kroppen tiden att återhämta. För att din kropp kommer kanske kunna stå ut med det här en eller två eller till och med fler gånger. Men i längden så kommer det inte hålla i längden. Det kommer komma en dag då du kraschar. Det kommer komma en dag då din kropp säger att den inte pallar mer. För att det funkar liksom inte att ligga och utsätta kroppen för det här i längden. Se att ni älskar att springa. Jag älskar att styrketräna och vill ha resultat om det är där. Eller om det är att ni vill springa snabbare. Eller om ni vill ha orken och kunna springa ett maraton. Jag är inte den som någonsin skulle döma er för det. Utan det viktiga är att ät för det. Alltså ät för det. Och ta hand om er själva. Och vila. Och förstå. Alltså gör det som ni på riktigt tycker är kul. Gör det som ni på riktigt mår bra av i längden. Ert kropps utseende är inte en viktig del av er. Men ert kropps mående är en viktig del. För att det är liksom den. Den ska bära dig i så många år till. Så alltså jag ber er. På riktigt jag ber er att verkligen ställa upp för en. Ät ordentligt. Var inte rädd för mycket mat. Var inte rädd för att alla är på olika ställen. Ibland kommer du kanske behöva extra mycket mat att äta. När du inte är hungrig. Och sen så. Ibland är du extremt hungrig och kommer vara obehagligt mätt. Och alltså ingenting av det är fel. Det är liksom en del av processen att hitta tillbaka. Och jag tror att den är så viktig. Din kropp är så unik och så liksom precious, så fantastisk. Så här är bara en så viktig påminnelse att behandla den utifrån det. Att inte straffa den. Alltså jag kan typ få så här, jag blir typ ledsen när jag tänker på att jag själv kunde typ träna fastad, alltså utan att ha käkat innan eller ätit ordentligt, och jag blir ledsen av att tänka på att jag kunde liksom äta mindre lunch och försöka hela tiden ligga i underkant. För att jag vet att det enda jag sabbar för, det var mig själv. Och att jag känner skillnaden på som idag. När jag verkligen, nu för tiden så lever jag på ett sätt där jag ger min kropp tillräckligt med näring. Och verkligen vill ta hand om den. Och det har blivit ett helt annat liv. Alltså det är ett helt annat liv. Min kropp jobbar för mig. Och jag är så glad. Och jag ber er att förändra det här så fort som möjligt. Så att ni får så lite men av er i framtiden. Som bara går. Jag vet att en ätstörning är en psykisk sjukdom. Men att verkligen ta hand om mig själva. Nu är det så. Nu ska jag äta upp mina sista hårda sötpotatis här. Och sen ses vi igen. Alltså kolla. Vädret ser så fint ut. Men. Alltså det blåser. Men. Jag ska hinna visa er en sak. Jag spikade ihop den här. Så den här spikade jag ihop och dekorerade lite fint. Nu rullar vi äntligen och jag är typ i tid. Klockan är 14.43. Och vi ska äta lite glass. Och efter vi käkat glass så kommer jag, ska bara tanka bilen och sen ska vi sticka och käka middag. Och någonting jag kan passa på att säga nu när jag sitter i bilen och kör. Det är så mycket saker som jag vill säga när, eftersom att jag sällan spelar in videos.
och jag poddar inte längre. Det är på väg även där på den här hemsidan att min ärligt tränat podden ska komma igång igen. Men det är så mycket som jag vill säga när jag pratar med er igen. Det är så mycket som jag själv går runt i och menar så här, har processat och tänkt under så lång tid som får mig att hjälpa mig att må så mycket bättre. Typ tankar kring så här, vem vill jag vara, vem är Hilda, hur vill jag leva mitt liv. Och jag vet att det här är väldigt så här, stora existentiella frågor, men de hjälper så mycket när man väl tar in dem i sin vardag och plockar in dem så mycket man kan. Så att man hela tiden lär sig att navigera och skapa sig själv på ett visst sätt. Och det låter ju väldigt stort och det låter väldigt övermäktigt ibland för vissa. Men just att så här, jag ser upp mycket till människor som är väldigt lekfulla men fortfarande har liksom integritet och självrespekt. Ja, men det är mycket människor jag ser upp till. Ofta de du ser upp till kan ha, i vissa fall så är det en påminnelse om kanske hur du själv vill vara. Eller inte alls, utan bara en människa som du kan liksom se upp till ändå. Men just att kunna skapa, att vi har en sån begränsad tid här och verkligen make the most out of it. Jag vet att jag pratade om det förut, att så här, mitt motto, alltså mitt livsmotto ska vara make the most out of it. Och jag vill leva efter det så mycket jag kan. Att jag vill känna när jag ligger där på mitt dödsbädd att jag gjorde fasen det mesta av det. Jag gjorde det bästa av min tid här. Jag gjorde det bästa, jag levde på det sätt som jag ville. Och det är det som spelar roll. Så det är det som spelar roll. Så det var bara det jag ville säga. Nu ska jag käka glass, nu ska jag njuta. Och bara ha det gött. Och sen får ni följa med. Alltså jag kommer visa er, jag kommer filma lite. Men jag kommer troligen inte ha så mycket tid att prata. Och ni bara yes, äntligen kommer hon vara tyst. Ja, puss och kram, vi hörs sen. Nu är vi hemma igen. Tusen tack för att ni har kollat på den här videon. Nu har jag stått och gjort overnight oats till min bitti. Och jag rörde ihop en liten granola, jordnötssmör, kakao, krämighet situation här. Som jag bara ska käka innan jag går och lägger mig. Tusen tack för att ni har kollat. Ni är bäst. Ta hand om er.